Och så kommer skottet och då är det i mål. Ja, den nickas ju i mål. Och det är bortalaget HBK som tar ledningen i den 22:a matchminuten. Och är det Snorre Krogsgård som är sist på den bollen? Jag tror det är det. Siki. Amotta för skott och skjuter, det är bra. Lågt skott. Det är mot Abrahamssons vänstra stolpe och Abrahamsson är där och täcker ut. Paulinho får man inte ge för mycket lägen och titta på den träffen. Det är kvitterat på Bravida Arena. Ja, det är inte klokt vilken träff han får, brassen. Och han tillåts gå in och motta det skottet. Och det är ju ett fantastiskt vackert fotbollsmål som han gör. Och då har vi ett lika i matchens 31:a minut. Paulinho med ett sånt här ypperligt läge igen och titta! Och titta! Paulo de Oliveira, kallad Paulinho, knoppar in 2-1. Och det är två helt unika nummer. Så för Andersson och Tandom, men så slarvar man i uppspelet och Jeremejeff, jätteläge och skott i ribban. Den tar i ribban den bollen från Alexander Jeremejeff. Sydafrikan i Mashamite som höll undan. Och så Jeremejeff som chippar och den går i mål! Det är 3-1. Det där var inte lika hårt som skottet innan som tog ribban. Men det var en mer teknik från nummer 18 Alexander Jeremejeff som därmed gör sitt andra mål den här säsongen i fotbollsallsvenskan. Fin boll till Martin Eriksson som lägger vidare till Jeremejeff som drar på mot närmsta stolpen. Och där är Stojan Lukic. Det är en bra räddning från Halmstads målvakten. Så Jeremejeff och så dubbelsparken strax innan. Och så kommer ett skott in mot mål och går den inte i mål den bollen. Visst gör den det. Och det är ju inte sant, tänker väl Halmstad om den här killen. Som gör sitt tredje mål i 67:e matchminuten. Och det är 4-1 för hemmalaget. Blåser Hamlin av det här och det är alltså hemmalaget som vänder 0-1 till 4-1. Efter en imponerande insats av brassen Paulinho här i bild.